Vad tycker du integritet på nätet innebär? Oh, det är en jättestor fråga. Integritet på nätet handlar väl i stort att jag själv får bestämma vad som finns och publiceras om mig. Att jag kan påverka min egen digitala bild. Hur tänker du på din personliga integritet på nätet i vardagen eller i yrkeslivet? Jag finns mycket på nätet, så att jag tänker ibland på hur uttalar jag mig. Hur skriver jag om det är saker som publiceras och så vidare. Och så skriver jag om och om igen för att förändra det som eventuellt skulle kunna bli lite tokigt. Men jag tänker mycket på det, men samtidigt så försöker att inte låta det hämma mig. Tycker du att det är skolans roll att värna om elevers integritet på nätet? Ja, det blir ju ett delat ansvar förstås mellan i olika portioner, olika storlekar mellan vårdnadshavare, skola och eleven själv, beroende på vilken ålder det är. Men skolans roll måste ju alltid vara att inte utsätta eleven för onödiga risker. Hur då menar du då? Ja, men att till exempel om vi har elever som inte är bekänt att finnas i ett visst sammanhang, så ska man som skola inte tvinga in dem i någonting eller något sånt där. Ett klassiskt exempel har varit en del som använt bloggar som ett verktyg, ett bra verktyg. Men istället för att använda elevernas egna namn så kan man ju ha alias och annat för att avidentifiera dem, så att skolkamrater och andra kan inte se vem som tycker vad i typ ett kommentarsfält eller någonting sånt. När du arbetade som rektor på St. Pauli gymnasium, eller hur? Precis. Var det här någonting ni arbetade med aktivt på er skola? Alltså, ja, det gjorde vi. Nu var det gymnasieelever, så att eleverna hade rätt mycket att säga till om själv förstås. Men vi jobbade mycket med det utifrån det att säkerställa att eleverna hade en förståelse för risker som finns på nätet. Hur gjorde ni det då praktiskt? Ja, alltså det handlar ju delvis om lärarnas sätt att undervisa i informationssäkerhet och de bitarna. Vi pratade rätt så mycket om våra digitala avtryck, alltså på vilket sätt, om jag uttrycker mig på det här sättet, på vilket sätt kan det få förändring. Och det som var lite roligt är att elever, när de vet att det är offentligt, så tenderar de att uttrycka sig på ett bättre sätt helt enkelt.